När man har kommit så långt så att man hör om det här är trädgårdssångare eller svarthetta, då har man tagit ett slags inofficiell examen i fågelsångsskolan, tycker jag. Vi ska bena ut det här. Vi börjar med trädgårdssångaren. Det var den vi hörde här för övrigt. Den kommer sent på våren relativt. Det har hunnit bli rejält grönt. Och inne i den där grönskan sitter trädgårdssångaren och sjunger. Eller pladdrar kan man väl kanske säga. Det låter som att den är full av saker att berätta. Full av skvaller eller full av gnat eller vad det nu är man tycker sig höra i den här sången. Eller så kan man, om man vill vara lite mer poetisk och snäll, säga att sången porlar fram. Den rinner på så här i livliga haranger. De kan vara till och med längre än de är i det här exemplet. En viktig sak att lyssna på när vi nu snart ska jämföra med svarthettan, det är att det egentligen inte händer så mycket med varken klang eller tonfall under trädgårdssångarens fras. Alltihop pågår och pågår på ungefär samma sätt hela vägen. Och det är inte som att frasen har någon tydlig knorr på slutet eller så, utan den bara går på och går på tills fågeln liksom tröttnar och klipper rakt av. Trädgårdssångaren alltså. Och då övergår vi till svarthettan. Det här är en nära släkting till trädgårdssångaren. Och båda två kan mycket väl finnas i ungefär samma sorts ganska lummiga natur, vilket krånglar till det en smula. Men man kan tänka på att svarthettan gärna sitter lite högre upp och sjunger än vad trädgårdssångaren vill göra. Trädgårdssångaren håller till nere i buskarna, svarthettorna sitter uppe i trädkronorna, om man ska generalisera lite. Och själva sången då? Ja, de är ju lika varandra, är de. Men den stora skillnaden tycker jag är att svarthettan inte porlar på oförändrat från strofens början till strofens slut, utan det sker ett slags utveckling på vägen. Och om man ska vara lite frank så kan man säga att det börjar fulare än trädgårdssångaren och slutar vackrare. De första tonerna är ganska kantiga och klipper lite ostyrigt hit och dit, men sen får svarthettehanen ordning på sina grejer och på slutet blir klangen nästan koltrastmjuk och rund och fin. Vi jämför svarthettan först. De där avslutningstonerna, det är riktigt örongodis för en fågelsångsvän. Och så trädgårdssångaren då. Och på sistone har jag också fått för mig att det finns en annan skillnad i soundet. Det känns som om svarthettan sjunger med mycket spändare läppar. Ja, inte för att den har några läppar, men jag tror ni förstår vad jag menar ändå. Och trädgårdssångaren är lite mer avslappnad i munnen, eller hur man ska säga. Lyssna på svarthettan här först. Lite spänt liksom. Och så de där snygga tonerna på slutet. Och så trädgårdssångaren. Det är lite lösare munläder här på något sätt. Mm. Vi avslutar den här lektionen med att lyssna på svarthettan en stund. En strof som börjar lite knyckligt alltså. Och sen får mer och mer självförtroende. Och liksom vecklar ut sig och blir jättesnygg och flöjtig på slutet.